Lovad vare Jesus Kristus, i all evighet. Amen. Det är den katolska hälsningen som vi kristna katoliker borde hälsa varandra med, hälsa alla kristna med. Och jag inleder med den därför att på EWTN Nordic, när vi har det här programmet Fråga prästen, så har vi fått en mycket, mycket viktig fråga. Det är en fundamental fråga som Karin ställer. My name is Karen Angelina Andarisa. I'm from the Philippines and currently now here in Sweden. I want to ask on the priest if how will they never know that we will go to really to heaven? Which is the way? How to make it? Because nowadays we have different beliefs. Hon säger, hur vet du att du kommer till himlen? Och vilken väg leder till himlen, alltså det eviga livet? För det finns ju så många läror om detta. Så vad säger vi om det? För det första skulle jag säga att det finns bara en person i hela historien som säger, jag är vägen, sanningen och livet. Och det är bara Jesus Kristus, Guds son. Det finns ingen annan. Och vi vet att det finns många som ger ut läror. Det finns Buddha, Muhammed, jag vet inte vad. Många som vill lära ut vishet och så. Men det är ingen som vågar säga någonting sådant. Ingen har sagt det förutom Jesus Kristus från Nazaret. Jag är vägen, sanningen och livet. Och den här vägen som är han själv, det leder till det eviga livet. Det leder till Fadern som har skapat människan. Och därför, och den som tror på mig ska ha det eviga livet, säger Herren. Och han ger det också konkreta former hur man så att säga tar den här vägen. Det är att leva evangeliet, det är de anvisningar som han ger oss. Och framförallt är det i kyrkans gemenskap. Herren Jesus Kristus grundar sin kyrka på apostlarna. Och de ska vägleda människor genom förkunnelsen, genom firandet av Kristi frälsningsverk, sakramenten, till att liksom försäkra sig en plats i Herrens rike. Men Herren är också mycket tydlig på detta, hur man får det eviga livet, hur man kommer till himlen, som vi brukar säga. Och det är att om ni vill vara mina vänner, för det är vänskapens band som binder oss till honom, då gör ni som jag säger. Ingen av er kan gå ut och säga så här, gå ut på torget och säga, om ni vill bli mina kompisar, mina vänner, så gör ni som jag vill. Jag tror inte att det funkar, va? Jag har aldrig försökt, jag har aldrig vågat försöka med det. För jag tror inte att folk skulle besvara det. Men Herren säger det. Han bevisar att han är Gud. Och han vill att vi lever ett speciellt liv. Och han får ju frågan, hur, fyra gånger så står det i evangelierna den här frågan. Hur ska jag göra för att få det eviga livet? Och han svarar med att säga sen att det är ju det dubbla kärleksbudet. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av all din själ, av all din kraft, av allt ditt förstånd. Och din nästa som dig själv. Och när en lärd man svarade på det viset, han sa, ja, du har inte långt. Till Guds rike, säger Jesus. Det är den vägen du ska gå. Och det är viktigt också kanske att veta att den här kärleken till Gud och kärleken till medmänniskor, det har ingenting med våra känslor att göra. Det kan vara förvirrande det här med ordet kärlek, för det missbrukas så mycket idag. Till exempel, det var någon som sa, jag hörde här i församlingen, sa, åh, jag älskar köttbullar. Nej, jag sa, det gör du inte alls. Du kan inte älska köttbullar. Du kan tycka om köttbullar, men man ska använda ordet kärlek till Gud och människor, men inte till föremål, inte till döda ting. Det är att missbruka, och då liksom det sjunker i värde det här. Så att när vi talar om kärleken till Gud, det finns människor som är känslomänniskor och så, till exempel när de ber börjar gråta eller de känner en massa saker och så. Och andra, de kanske är torra som fnöske. Och då kanske den som inte känner någonting i bönen säger, ja, men då älskar jag nog inte Gud. Det är fel. För en stor mystiker, en stor bönemänniska, den heliga Teresa av Avila, hon besvarar den här frågan och säger det här, att om ni har stora känslor, att ni känner er nere eller uppe liksom, och på känsloskalan, och då tror ni att det har med ert förhållande till Gud att göra, eller hur ni ber, om det är bra eller inte.
Det kan ha med att ni har ätit en dåligt kokt potatis till exempel, så säger Teresa Wavle. Hon visste nog vad hon talade om. Så bryr inte om sådana saker. Det har inte med känslor att göra. Det har med att göra, älskar du Gud, gör du vad han vill. Är du försiktig med ditt liv? Lever du enligt 10 Guds bud? Rannsakar du dig själv eller gör du som många? Jag är ju själv en präst som hör bikt. Och det är inte sällan man får höra någon som går och biktar så att ja, man måste ju ändå biktas en gång om året. Och så sa den här personen till mig, en människa som då var i 70-årsåldern, sa, nej men jag gör ingenting, jag vet inte egentligen vad jag ska bikta. Och då tänkte jag, oj oj oj, är jungfru Maria i biktstolen igen? För den enda jag känner till då av vanliga människor som inte har syndat. Aposteln Paulus, han säger det att alla har vi syndat och gått miste om Guds härlighet. Det betyder att alla har vi någonting att bekänna. Alla brister vi någon gång med något. Och det är viktigt, den här ödmjukheten. Hur kan jag vara säker på min frälsning? Jag kan inte vara säker på min frälsning på det viset, men jag kan vara säker på att jag går frälsningens väg om jag är en ödmjuk människa. Om jag gör det Herren vill. Inte säga jag tänker som jag vill, jag gör som jag vill. Det är precis som på julbasaren här, de har olika marmeladburkar. Och det är min, pater köp min burk, för det gör jag på det viset. Den andra säger nej, jag gör på ett annat sätt. Och många gånger människors tro är som marmeladburkar eller vilken burk som helst. Det är mitt recept. Men du funkar inte på det viset. Han har sagt att jag är vägen, sanningen och livet. Och finns det någon frälsning, vilket vi tror, så är det genom honom. Och kyrkan, katolska kyrkan talar jag nu om. När jag säger kyrkan så talar jag om katolska kyrkan, ingenting annat. Och den katolska kyrkan är mycket sparsmakad med att ge uttryck för vem som blir frälst och inte. Domen tillhör Herren och det vet kyrkan. Så därför att gå och säga jag blev frälst den 3 september 1978, det är för oss mycket främmande. Därför att Guds ord säger arbeta med bävan och fruktan på din frälsning. Var mycket ödmjuk. Du arbetar på detta hela livet. Och om du verkligen ber om en salig död. Det är många som inte gör det nu för de tycker att det är gammalmodigt att tala om det. Och det förvånar mig. Är det gammalmodigt att förbereda sig inför det viktigaste stunden i livet? Som är dödsstunden? Är det gammalmodigt? Jag tror att det är lika aktuellt idag som någonsin förr. Vi alla ska dö. Jag tror vi fattar det allihopa, va? Vi ska alla dö. Men hur vi dör, dör jag i Guds fulla vänskap, frid och kärlek eller inte? Om jag ber om detta, om jag anstränger mig för detta, att samarbeta med Guds nåd, då blir det så. Jag är aldrig rädd som präst att någon i min församling, för jag är ju också kyrkoherde i en församling, att de ska dö utan sakramenten till exempel. Någonting som för mig är fasansfullt att tänka. Om de verkligen har bett om och längtat efter att få dö i Guds fulla vänskap och frid, då kommer de att göra det. Och jag har sett det. Men de som jag såg var nonchalanta, inte brydde sig, tyckte det ordnar sig. Ja. Så detta är vägen. Att du tar vara på ditt liv, på den nåden som Gud gör. Och Gud är så barmhärtig och nåd. Så att även i det sista, om du verkligen har det i det. Se på rövaren, Disma som vi kallar honom. In i det sista. Men den andra tänkte, Gestas, han tänkte så här. Hjälp du dig oss, om du har den makten så hjälp oss nu då. Befria oss. Och Dismas, den ödmjuka, sa, men vi har förtjänat det här. Han har inte gjort någonting om det, men vi har verkligen förtjänat en sån här slut på vårt liv. Jesus, kom ihåg mig när du kommer med ditt rike. Jesus helgon förklarar bara en enda person i hela evangeliet, och det är just Dismas. För helgon förklarar betyder han är i himlen. Idag ska du vara med mig i mitt paradis. Det är någonting att tänka på. Jag måste gå till tack Karin för den här jättefina frågan. Jag kan inte uppehålla mig mer med det, men för vi har fler frågor. Vi har från Ulf en fråga som jag tror det myror i huvudet på folk, och det handlar om. Hej, jag heter Ulf Samuelsson och jag är kyrkomusiker i Sankt Eugenia katolska församling i Stockholm och musikkonsulent i Stockholms katolska stift. Jag har en fråga angående påvens brev
till alla stift gällande hur man ska hantera den extraordinära och extraordinarie mässformen. Och då, när jag läser det i alla fall, så framgår det ganska tydligt att han menar att det ska fasas ut och så vidare och inte firas i församlingskyrkor. Och många menar att det inte är så självklart. Hur ska man som katolik ställa sig till ett uttalande av den här kategorin som vår påve gör? Hur ställer vi oss som katoliker till påve Franciscus motu proprio om mässan på latin 69? Tack Ulf för den frågan. Jag tror att det är en hel del katoliker som frågar sig om detta. Vissa säger, ska vi göra uppror nu? Hur ska vi ställa oss? Slänger påve Franciscus kyrkans tradition liksom kull och är det rasering? Det är en väldigt viktig fråga det här. Och det handlar egentligen inte om mässan, om det är på folkspråk eller på latin. Det handlar om lydnaden. Hur sammanfattar aposteln Paulus Jesu liv? Har ni tänkt på det, hur han sammanfattar? Han talar inte, och han gjorde mirakler och han gjorde det ena och det andra. Han sa, och han var lydig in till döden på ett kors. Detta är aposteln Paulus sammanfattning av vår Herre Jesu Kristi liv. Och han var lydig in till döden på ett kors. Och Jesus själv säger under sin vandring, jag är inte här för att göra min egen vilja, utan för att utföra Faderns vilja. Och jag tror att Herren prövar sitt folk varje tid på ett nytt sätt. Under öknen, som ni vet, med befrielsen från slaveriet i Egypten, folk bara knotade. Vad hände? Herren blev så arg på dem och tröttnade så på dessa människor som skulle vara troende människor, att han lät ingen av dem, inklusive den som ledde dem, Mose, komma in i det förlovade landet. Alltså det är en stark berättelse som vi läser inför påsken varje år. De knotade och klagade, var missnöjda, vill inte lyda Gud, vill inte göra så som Gud vill att det skulle vara. De fick inte komma in. Det var nästa generation, deras barn istället, som fick komma in i det förlovade landet. Vi ska akta oss för det här knotande och klagande. Jag säger det till min församling, och jag hörde någon präst som sa, är det så du har fått tystat ner dem? Nej, det handlar inte om att tysta ner någon. Det handlar om att vi ska försöka liksom vara ledsagade och lyda Herren. Han vill se vår lydnad. Jag tror inte alls att påve Franciscus har intentionen att krossa kyrkans tradition eller någonting. Han ser från höjd. Det är så, när en människa är uppe på höjd. Jag går inte upp för jag har höjdskräck till exempel. Men jag bad någon gå upp och titta till klockan där uppe. Och så sa jag min medbroder som var där uppe, vad ser du nu då? Vad ser du då? Ja, jag ser det en massa fågelbajs här. Och så. Den såg inte jag nerifrån, men han såg det uppifrån där. Och jag tror, påven, han ser väl inte massa fågelbajs när han ser från sin position. Liksom. Men han ser hela spektrat. På ett helt annat sätt, för han har fått den uppgiften. Och han måste få leda kyrkan. Det är så jag ser det. Jag tycker också om mässan på latin och mässan 62. Det är väldigt andaktsfullt. Men jag sörjer inte över att lyda den helige fadern som har sagt att så här ska det vara nu. Därför att det är en prövning. För jag kanske är lite mer van än vad många av er är. Ni ska ju lyda varandra. Det måste man göra om man ska kunna leva i gemenskap. Till exempel ni som är gifta. Man kan inte säga att jag inte lyder. Det måste finnas lydnad. I kärleken finns det lydnad. Och till exempel jag som lever då i kloster. Om inte jag skulle lyda, vad skulle hända? Jag måste gå in i den här, liksom, gå in i ett gemensamt så att säga projekt som detta är. Och i tron är det på det viset.
Och vi måste acceptera saker och förändringar. Och när de säger att ja, detta är helgonens mässa. Vad menar du med det, sa jag. För att de första kristna, vet ni hur det gick till? De läste inte mässan på det viset som promulgerades på Tridentinska konciliet. Tror ni verkligen det? Prästerna improviserade mässan. Det vet vi att de var så trötta på att improvisera, och människor som hörde dem, första prästerna i kyrkan, de var så för att prästerna kom med galenskaper. Så därför var kyrkan tvungen att göra en kodex på detta, liksom säga så här ska mässan firas. Och det har ju förändrats genom seklerna, så man ska inte tro att de första kristna, Guds moder Maria var aldrig med om med mässa 62 till exempel. Hon var med om att apostlarna firade mässan, ja, men inte det. Så att, ska vi säga då att ja, eftersom det inte är så exakt så som apostlarna firade, så är det ingen giltig mässa idag. Det kanske till och med är så att den mässan vi firar idag på Folksbro är mycket närmare den ursprungliga mässan som firas. Men det är inte det som är vitsen med det. Vitsen är min lydnad. Att säger kyrkan att jag ska fira så, de som har uppdraget att leda oss, och Herren har gett dem uppdraget att liksom lösa och binda, och det betyder inte bara i bikten. Det är ett missförstånd det här att man tror att bara har med bikten att göra. Det har med allt i kyrkans liv och även den heliga saken som liturgin. Det är kyrkans ämbetsmän, påven och biskoparna, som har detta uppdrag. Jag har det inte som kyrka. Jag kan inte gå och förändra någon mässa. Det har inte någon i kyrkbänken heller. Vi har inte det uppdraget. Utan Herren har gett det till den helige fadern, till biskoparna i den katolska kyrkan. Och de ensamma bestämmer och beslutar i gemenskap då under påvens ledning hur mässan ska firas. Och det tycker jag, kan man inte acceptera det. Vad för slags katolik är du då? Är du trogen Herren då? Jag tror att man ska ifrågasätta detta. Tack Ulf för frågan. Hej, vad heter du? My name is Nagis. Yes. I'm from Afghanistan. And I know a little bit about Maria. Mm-hmm. Or Maria. So we say it Maria. So I ask... I have a question about... Vi har fått en tredje fråga från Nagis från Afghanistan. Och hon undrar, hon är en muslim har jag förstått rätt, men hon undrar om hur vi firar jul. Vi har ju firat jul nu när det här programmet sänds. Och det är lite olika kanske i olika familjer, men höjdpunkten för oss det är att vi uppmärksammar Kristi människoblivande, att han har blivit en av oss. Och som franciskan så är ju julen något mycket, mycket speciellt. För Franciscus av Assisi talar faktiskt nästan bara om detta. Om Herrens människoblivande, för han var så imponerad av Herrens ödmjukhet. Och han sa att till och med väggarna skulle smetas in med kött. Det låter äckligt egentligen. Vi har aldrig prövat det i våra kloster. Men han tyckte att då skulle det vara fest. Skulle man festa någon gång så var det vid julen. Man tycker det är märkligt. Varför sa han inte påsken? För oss, jag menar, de första kristna firade ju påsken. Det var ju den viktigaste högtiden. Kristi lidande, död och uppståndelse. Det är ju vår seger också. Men Franciscus, han var så fascinerad av detta med julen. Och han talade att Gud vill bli så liten, så ödmjuk och så utsatt. Att han verkligen från första början kan säga, se på mig, jag kan se er i ögonen och säga, jag vet allt vad mänskligt liv betyder. Från första början, från utsattheten i början och att inte vara välkomna. Till exempel när Josef och Maria kommer till Betlehem och ska föda barnet, så det finns inte rum för det, står det. Till och med detta, att det betyder så mycket liksom, att det inte finns ett välkomnande, det finns inte plats. Till och med det vet han om. Och det fick han ju veta långt senare också, när han började sitt offentliga liv. När ingen välkomnade vad han än gjorde, egentligen. Bara några stycken. Och till och med när han botade flera stycken på en gång, så kommer bara en tillbaka och tackar honom. Och säger, men blev inte alla botade? Denna otacksamheten. Så att vi lär oss väldigt mycket att
bära i livet, för Herren själv vet precis vad det innebär. Och när jag har den här klumpen i magen och känner mig dålig och jag tycker att livet kanske ibland är rena pestbölden, och så då kan jag tänka på Herren, du har haft det från första början. Du har varit med om det här och jag är ännu inte korsfäst. Men han blev det. Han blev hatad. Vad han än gjorde. Jag har inte botat sjuka. Jag har inte uppväckt döda. Jag har inte gett tusentals människor att äta. Men han blev hatad för det. Så varför skulle inte jag få gå igenom något i livet? Och jag tror att fira julen, det är att tänka på detta. Sen finns det olika traditioner. Har du julgran som skulle vara tecken på livets träd, alltså korset. Det kom på 1800-talet och andra saker. Så det är olika. Vi har en tradition till exempel, vi katoliker, att vi egentligen inte äter kött på vigilian, till exempel 24 julafton, före vi har varit i midnattsmässan, till exempel julnattsmässan. Det är en tradition som vi har. Andra de kanske sätter i sig julskinka hela tiden. Jag vet inte hur de gör. Men i alla fall, det finns olika traditioner. Men det viktigaste är, tror jag, där kom ihåg detta. Du är älskad av Gud så pass att han ville dela ditt liv. Och han vill inte dela vilket liv som helst. De mest utsattas liv. Och det är det handlar om. Och jag har alltid förvånats över Jesus 30 år i Nasaret. Han gör ingenting. Man ska säga. Han lever ett helt vanligt, anonymt liv där ingen uppmärksammar honom. Det är en stor del av hur Herren frälser mänskligheten. Vi tänker inte på det. Vi tänker bara kanske på hans död och uppståndelse. Men som teologerna säger, hela Jesu liv var ett frälsningsverk för oss. Hela Jesu liv. Och om vi tar till oss detta och begrundar detta, vilket vi försöker göra till exempel i Rosenkransen, vi som ber Rosenkransen, där mediterar vi över Kristi liv. Och en sån sak som denna tystnaden i Nasaret, att inget märkvärdigt liv. Och när Jesus sen stod upp i synagogan i Nasaret, då tyckte man, men han är väl ingenting speciellt, vi känner familjen och sådär. Och vi kanske känner igen oss att ingen tycker att vi är någonting speciellt. Och det är väldigt viktigt att när jag kommer till Herren med min bön, om det kanske jag kände mig liksom undanskuffad eller folk tycker att jag är dum eller jag betyder ingenting eller det är ingenting att lyssna på och så där, så att, ja, Guds egen son levde samma verklighet. Det är starkt alltså. Han kunde mycket väl ha kommit hit och var bom, jag härskar, det liksom, nu är det jag som bestämmer här. Och så, jag tar över alltihopa. Gjorde han inte. Och det tycker jag är någonting att meditera över på julen. Hur han delar vårt liv i ödmjukhet. Och Franciscus av Assisi älskade julen för denna saks skull. Och han är en av dem som var upphovsmännen till julkrubban, som ni vet, att representera det på ett påtagligt sätt. Och ordet blev kött, så han ville ha liksom i Greccio då 1224, så gjorde han, bad han om tillåtelse att få ha några djur och ha en krubba och någonting. Och de säger så att till och med var en slags staty eller någonting som representerar Jesus barn. Och att folk såg under mässan att det blev levande. Franciscus gick och tog upp det här barnet och visade det för folket. Han älskade denna ödmjukhet, Guds ödmjukhet. Tänk om vi kunde få ett uns av Guds ödmjukhet. Vi som går med näsan i vädren för ingenting. Ja. Edemeli en gång i månaden med en ekumenisk mässa med deltagande av flera religioner, muslimer, protestanter, katoliker, etc. Arne, du har en fråga. Det var en svår fråga. Finns det möjlighet att fira en ekumenisk mässa en gång varje månad med muslimer och andra kristna? För sen, det säger du inte här, men när kameran var av så fortsätter du att säga, för det finns ju bara en Gud. Arne, får jag börja med den sista frågan? Det finns bara en Gud. Ja, det vet vi, att det finns bara en Gud. Men vi vet också att det finns flera syner på, eller flera former av tro
på denne guden. För vi tror på den treenige guden, fader, son och helig ande. En enda gud, men i tre personer. Och vår Herre Jesus Kristus säger till en av apostlarna, han frågar, visa oss fadern sen. Den som har sett mig har sett fadern. Säger de andra det som tror på en gud? Det är ett problem. Det är ett problem. Vi tror att vi har sanningens och nådens fullhet i vår katolska tro. Och det är viktigt att vi inte liksom kör över detta och liksom säger, ja men vi tror på samma sak egentligen och så. Det gör vi inte. Det gör vi inte, mina kära. Det är precis som jag träffade en katolik som hade varit i någonstans i Himalaya, i Tibet eller vad det var någonstans, och sa, åh vad jag var imponerad av deras tro. Så, och då frågade jag, ursäkta mig, får jag veta vad det var som imponerade så mycket? Ja, det var, ja, han visste inte riktigt vad han skulle säga, men det var väldigt upplyftande, deras frihet från allting. Ja, men det tror jag det. Därför att syftet med buddhismen, det är att slippa ifrån existensen. Vet du inte det, sa jag. Det är inte samma frihet som den som vi kristna tror på. Vi tror på en inre frihet från synden, från allt det som skiljer oss från Gud. Det är den friheten vi vill uppnå. Men i buddhismen och hinduismen så handlar det om att jag vill slippa ifrån att existera. Jag ska försöka leva så gott liv jag kan för att min karma, då, liksom de här gärningarna, inte ska hindra mig så att jag i nästa liv blir en råtta, till exempel. Du förstår, det är skillnad, det tror inte vi på. Du har bara en chans här. Vår kristna tro går ut på att vi har en existens och vi kan inte heller säga att det är orättvist de som dör vid till exempel i en trafikolycka vid 14 års ålder. För Gud ger varje människa exakt den nådetiden som han eller hon behöver. Det ska vi vara övertygade om. Gud är inte orättvis mot någon. Vissa, ni vet, människor, de är snabba, vissa är långsammare och så. Det ser vi. Vissa har behov av 89 år på sig för att besvara frågan till Gud. Andra, även om de levde i 200 år, skulle inte besvara den annorlunda. Gud vet allt detta, men Gud ger chansen och ger en full chans till var och en av oss. Men frågan är, vill du leva i evighet med mig eller inte? Så att det är inte samma sak, till exempel som nu är inte jag så insikt i den muslimska tron och så, jag vill inte säga någonting om det, men jag vet mycket väl att de inte tror på att Jesus Kristus är vägen, sanningen och livet. Det vet jag. Så att vi ska säga att vi har samma gudstro, vi kan säga att vi tror på en gud, ja, men det är inte samma gudstro. Och vi kan inte förenas i en ekumenik. För oss, det betyder för det första inte religiös. För du nämnde här, om jag hörde rätt Arne, muslimer också. Hade du sagt bara kristna, men du sa också muslimer, och då är det inte religiös mässa. Och det är någonting som är uteslutet för oss. Vi kan inte fira gudstjänst. Vi kan ha en bön. Påven Johannes Paulus II, den helige Johannes Paulus II, hade ju en bönestund i Assisi, ett möte med alla världsreligioner representerade. Jag var med på det mötet, jag såg det, jag var med. Men det var ingen mässa. Det var inget sådant, utan var och en fick gå till sig och be, och så var det ett slags möte tillsammans där man visade att den gemensamma intentionen var att människor ska leva i frid och fred med varandra, oavsett vad vi tror på och oavsett var vi kommer ifrån. Men det var ingen, så att säga, ekumenisk eller interreligiös eller mässa. Mässa för oss är någonting annat, det är korsoffrets oblodiga förnyelse. Det är någonting mycket, mycket. Det andra Vatikankonciliet säger att det är den kristna livets, vad säger det? Källa och upp och höjdpunkt. Källa och upphöjd. Fonsent culmine. Det kan inte jämföras med någon annan bön överhuvudtaget. Det är katolska kyrkans officiella bön, den högsta formen av bön, det som också innesluter det som är den fullkomliga bönen. Vad ska den innehålla? Och det uppfylls bara i mässan, i den katolska mässan. Tillbedjan, lovsång, tacksägelse, åkallan och gottgörelse.
De fyra sakerna ska det innehålla. Och det kan inte en interreligiös samling ge. För på altaret i den katolska mässan så offrar Kristus sig själv genom prästen. Han använder sig av prästen. Prästen agerar in persona Christi. Det har ni väl hört det uttrycket. I Kristi namn på uppdrag av kyrkan som ger detta uppdraget. För världens frälsning, till försoning, till helgelse. Så visst, vi kan ha ett bönemöte, vi kan ha en samling med människor med olika tro och religioner och så. Det kan vi visst ha det och visa vår solidaritet att vi är en mänsklighet etc. Men det ger inte uttryck för en tro. Det gör det inte. Så att jag tror inte att i din församling att det någonsin, vilken inriktning de har om man tycker att den är liberal eller konservativ. Men du kommer aldrig att få uppleva en ekumenisk mässa med muslimer och alla andra religioner. Det kan jag bara tala om, Arne. Men du och andra, ni som följer detta, vi ska be om enhet och frid med alla människor. Det ska vi göra. Oavsett om vi kan ha sådana samlingar eller inte. Men detta ska vi be om. Frid på jorden åt människor som har Guds välbehag. Må Gud vara med er alla.